Tack så hjärtligt. Tack. Okej, du ska spela en låt som heter 35. Den har också hetat Det känns som arbete. Och den har hetat något annat också, men den handlar om när saker och ting liksom tar skruv i livet. Nej, förlåt. Tack som finns. Det var en himla med ögonen. Det är rockkonsert. Men nu kommer en mjukis. Det var jag som gjorde det för felet i vanlig ordning. Det känns som arbete, jag tar en sak i sänder. Jag känner att det är något gott om jag önskar tappa tråden. Ska jag hålla på då utan en ände? Jag vaknar om och börjar om känner igen det. Jag är inne till besviken min vän. Rutinerna som du står undrande inför. Ingen vet vad den här fabriken gör. Fabriken gör.